Bacon. Nice. Så det blir gött. Läs det där ordet. Lille Lagerlotlicious. Läs det där. Lille Lagerlicious. Nej. Är det där latin? Nej, jag vet inte riktigt. Lille Lagerlitolicious. Det där är nog lille tin, tror jag. Lille Lagerlitolicious. Tjenare. What up, allihopa? Krispiga kalsonger, som Kjell hade sagt. Nu sitter vi och kollar på de här äckliga, ruttna, gröna lökringarna som är i taket och golvet. De här har seriöst ruttnat sen förra branschen vi körde. Så här ser lökringar ut som har varit typ fast under fritösen som de råkar trycka in på typ McDonalds. Eller vänta, McDonalds har väl inte ens lökringar? Nej, jag tror inte det. Om vi säger BK då. Så yes, vi har typ BK. Tre branches kvar nu. Börjar kakor! Va? Börjar kakor. Ska vi köra Sten, Sax, Creeper om vilken vi kör? Men vad fan, vad jävla slående! De blir ju lucky. Vi kan säga en sak dock innan vi börjar välja. Nu har vi äntligen kollat igenom kommentarerna, för vi är så jävla sega på det, men det var någon som sa i alla fall i typ Diversity 2 del 2 eller någonting att det typ fanns en freebie. Så den här knappen är kanske magisk om man får typ en gratis ullbit. Jävlar, är det sant? Mm, det kan hur, vet du det? Har du läst reglerna eller vad? Jag läste lite kommentarer och sånt här. Jaha, kommentar. Var det de som sa det? Men det var en tittare som hade sagt det som också hade kört Diversity 2. Nej då, det är ju alltid så jävla smarta om det, titta. Och vi kommer troligtvis andra än på pussel, för den var ju skitjobbig med den jävla typ ljus i taket, pusslet och allt sånt där. Så jag tycker vi tar Escape. Det är precis som när tittare kommenterar på tal om att de kan allting. Det är precis som vissa som kommenterar bara: min mamma är bättre på Minecraft än vad du är. Det är fan. Och så är alltid de kommentarerna kommer alltid från kontot som heter typ GetRekt420. Ja, nej, det är så här då. Litet x, stort x. Goat. Typ sådär heter den i alla fall. Vänta. Det här är usernamet. Ja. Typ alltid så. Ja, det är sant. Jävla XX. Ja, men ska vi köra Escape eller Boss Battle då? Escape. Vad tycker ni? Det där är min namn. Eric Urman. Every day. Ja, men vi kör Escape. Oj, jävlar! Fräscha lökringar som är blå. Soft. Fy fan vad nice. Det ser ut som en badring eller så här. Jag tycker det ser ut som en blå lökring alltså. Har du käkat en blå lökring? Wow. Någon gång, Hugo? Fan vad badass. Var det en blå lökring? Jag måste säga. Nu börjar det lagga för mig här i ljudet. Ja, märkte alltså. Det. Ni typ laggar på... Vad händer? Men nu börjar det bli bättre, tror jag. Okej, okay. Det var någon så här när den genererade öknen. Ja, tag dig. Nej, men okay. Om det är blåa lökringar, då är de fan moldy. Eller så kanske de har blåbärssmak. Ska vi gå på den här? Eller inte, vad står det? Return to hub. Vi ska väl troligen upp i den där pyramiden här framför oss. Ja, där kan vi kolla här först. Jaha, det var bara en edge som man inte fick gå förbi. Oj, jävlar! Hörni, jag hittar något här borta. Kom. Nej, jag hittar något här borta. Kom. Är det en Blake-nut? Hallå, jag hittar något här borta. Cake. Kom, jag hittar något här. Vad hittar du? Jag ska visa. Följ efter mig. Är det krejknatt fyllefest? Det är typ asmånga krejkare här. Åh jävla, vem fan är natten på taket? Eller på berget? Och det här är jag fan gillar pluralet. Jag gillade pluralet på krejknatt blir krejkar. Ja. Det är antingen krejkar eller natter. Det var den här jag såg. Vet ni vem det här är? Säg namnet, Tobbe. Så ger jag ut stavningen. Det här är Kronkelnatt. Kronkelnatt. Och jag såg honom från långt bort. Sådär. Kronkelnatt. Den tredje. den tredje fikus. Är han den tredje i nartfamiljen? Mm. Först var det ju Krejknatt, sen hittade väl vi någon i Bibus Colorado också. Gjorde vi inte det? Säkert. Den, nej, det var ju i Santas... Nittnatt. Hette han det? Nej, det var någon som hette Nittnatt. Jag tror att det var en lilla i krukan. Ja, det var den jag tänkte på, den där aslille som vi hittade. Jag tror att den hette Nittnatt. Ja, jag skulle gå till pyramiden kanske. Så, går ut och spanar kaktus. Inte alls sidetrackade. Nej. Jag gillar skatten så här, vi hittar en kaktus och alla bara... Du, alla som aldrig har kollat på Minecraft så är det en klippa. Du, vad fan är det för fel på de här?
Ja. Hej Tobbe, det kolla, det är sånt här tempel som man inte ska spränga när man tar skatten där nere. Vänta, det klippet kanske inte har kommit upp än. Åh, ska hoppa ner. Jävlar. Ja, det var ju kul. Oj, fast du spånade här nere. Ja, nice. Det kanske var meningen. Ja, men det är escape force. Det är en spak. Jag ramlade ur världen. Vänta, ramlade du ur världen, eller? Ja. Så du, är, är du är inte här du egentligen. Här. Det här är det lille spöket. Åh, jävlar. Ska vi dra? Ja, nu. Ska jag dra i spaken? Dra i spaken, kronk. Åh, jävlar. Åh, jävlar, cyberfish. Fan, vad rädd jag blev. Hörrni, jag har typ skitlite ljud. Jag kanske drar upp det lite. Whip. Dra på. Åh, jävlar vad många. Det var ju bara en nyss. Okej, jag tycker vi sticker. Hörrni, får jag fråga en sak? Vi måste väl döda dem. Ja, vi kan ju dra upp här. Ska vi kanske ha timer i fortsättningen? Jag tror inte vi har på någon nu. Nej, brukar eller, vi inte, eller köra, brukar inte köra på med diversity-klippen kanske? Brukar inte vi köra en branch per avsnitt? Nej, jag tror vi kör kvartar på diversity också. Okej, okay. Men körde vi inte en branch per avsnitt förut? Mm, gjorde det förut med diversity 1, men ja. Nu kan inte vi spela in lika ofta, men whatever. Vi pratar inte om det, men vi kan. Ja. Fan vad du laggade rätt mycket där ett tag. Du blev robot där. Men det kanske, det kan ha haft lite med att göra att det kanske genererade och sånt. Det lär ju vara en spark här omkring. Någonstans. Alla, vad är ni? Har ni gått upp? Vi gick upp för trappan. Åh, jävlar, ni är redan. Ah, ja. Ah, jag, du vet, jag bara står och slår silverfisk. Ja, vadå? Ja. Fan, vad sneaky. Liten träknapp. Ja, men kolla här. Jag tror vi ska ner hit. Ja. Yeah. Jag gillar den här hittills. Den är cool. En bok. Vad står det i den? Det står, I have used up the last of my resources to craft this book and chest. To whoever finds this journal, I am sorry to hear you have suffered from the same fate as me. I too dreamt of the glory of gaining this sealed wool, but this place, there is no hope. Wow. Du. Hörrni, vet ni vem det är? Det är Dr. Bourbon. Just det, det var där han kom. Jag tänkte vad kommer jag ihåg honom ifrån? Kolla i chatten. Men jag... Ja. Vad hände? Ja, ingenting. Det lät som en konkurrent. Jag tror också du sa till mig. Vadå? Jag tror också du sa till mig, men så var det någon konflikt där hemma. Ja. Fan, morsan kom in liksom mitt i. Jag tror du bara tittade på mig och bara, Hugo, gå för i helvete. Get wrecked, mom. Ja. Nej, vänta. Vad heter den? I wreck your mom every day. Japp, eller get wrecked. Mm. XX. All right, vi fortsätter väl hit. Det lär ju vara något secret här nere. Jag tyckte jag såg ett vattenfall. Ja, titta här. Man ska säkert åka upp här. Eller så är det för obvious. Nej, jag tror man ska vara det. Det är egentligen bara någon som har typ lämnat på kranen så hela jävla pyramiden fylls med vatten. Nej, men titta! Oh. En spack. Och jävla creeperface på väggen! Damn. Är det där brun eller svart ull? Jag tror faktiskt att det är brun clay. Man kan typ färga clay för nu för tiden. Jaha, jävlar. Och jävlar. Wow. Det där hans mörsa gick sönder. Han bara... I'll devour you. Vi typ går in i djävulens mun. Vad säger ni? Ska vi dela på oss? Mm, det kan faktiskt bli intressant. Eller ska vi gå som en... Jag tar vänster. Okej, okay. Jag tar rakt fram. Om ni vill veta vad som händer med alla delar så... Wow! Ja, jag med. Get wrecked. Jag hittade det här rummet. Hörrni, ska vi konstatera att alla vägar ledde hit? Vänta, var det inte här vi började? Nej, vi började utanför i näken, Tobbe. Nej, men alltså, vi kom ner till det här rummet sen väl? Nej. Vi drar spaken här. Wow. Okej, vilket rum börjar vi med? Jag tycker vi börjar med röd. Nu kan vi i alla fall gå åt samma håll, va? Ja, det tycker jag också. Okay. Det tycker jag. Vi kör röd först då. Du, jag gillar pyramid. Jag tror att vi förlorar. Jag tror att det är lite så här små parkour, att man typ ska hoppa över till staketet. Landa på staketet. Ja. Kör lite. Fuck. Då dör man ju. Gör man nu. Det måste ju vara fall damage, eller? Mm. Fast frågan är, det kanske är som om man precis klarar sig. Ja, jag fick ett halvt hjärta, men så ramlade jag igen då. Så man kan klara med ett halvt hjärta, verkar det som. Laggar det för? Men då är det säkert... Nej, det gjorde det typ en sekund, men nu är det lugnt. Det är lite weird. Det kan vad håller jag på med? Det kan ha lite med att göra att jag både har servern och spelar in på samma dator. Fan, jag slippar av hela tiden. Lille man. Lillemans nacke i vriden och han bara stod stilla. Sorry. Missade jag något? Fuck. Om du missar något? Mm.
Då vill jag fråga, har du varit, Adam? Du var så här, i framtiden i typ 3 år. Sen åkte du tillbaka i tiden och bara, nu är du tillbaka. Men fan, vad är han bara, nej, vi har ingen aning om vad jag har sett. Jag landade på den staketet. Gör du det? Ja, bra, fortsätt gå då. Fortsätt gå innan vi hoppar på dig och puttar ner dig av misstag. Ja, jag landade också. Fuck, inte jag. Men jag kul, typ jag... Hur går det för er? Har ni... Jag är typ halvvägs på den här staketen. Wow. Undrar om Skype... Åh jävlar, jag klarar. Lite tror jag. Ja, för det blir lite så här tyst ibland. Det där klarar man ju inte. Men, wow. Nej, eller hur? Fan vad jobbigt. Och det är jobbigt att träffa staketet till att börja med. Ja. Vad är det man ska göra sen? Ska man hoppa från staketet? Vi provade det, men vi typ landade innan och dog. Fan. Det är svårt att träffa skiten. Mm. Fan vad lava. Märkte ni hur mycket lavan bubblar här nere? Jo. Fan vilket mysigt ljud. Men god damn it. Jag typ Men seriöst, går det där ens? Jag vet inte. Va fan vad bullshit, nu blir jag lacka så här. Man kanske måste slå varandra som man var tvungen att göra på Santa Sled. Eller som man inte var tvungen att göra. Jag såg den igår, tror jag. Jag laddade upp den igår. Det var fan konstigt. Ja. Alltså, men det var så men det var inte så man skulle göra. Nej, det var vi var ju nobbar. Det var ju det var. Nobbar. Vi var inte nobbar, vi var Minecraft Sweden style. Jag tror jag vet vad som var felet. Jag tror man faktiskt skulle typ trycka på space varje gång man nuddade ett slimeblock. Jag tror jag klarade det. Jag kom över det. Jag tror Hugo hade en chokladkanin i röven. Så var det nog. Det var därför du kunde slå mig. Hey, jag hittade en ruby anchor. What the fuck? Ett ankare? Nej, men det heter typ så här. Jaha, en ank. Vänta, om jag läst... Det låter mer bättre än anchor. Jag vet inte varför jag sa anchor. Jag tror hur fan gjorde du, Lille? Jag vet inte. Jag hoppas så sent som möjligt bara. Jag drar i spaken här. Ah, nice. Nu är vi klara med det istället. Så nu är jag klar med röd. Jag gillar att alla klarade det, Lille. Jag hade kunnat ramla ner där. Förstår du det? Hörrni, vill ni se vad jag fick? Jag står utanför porten. Den här hittade... Åh jävlar, det var en Ferrari! Kolla, ja. Den... ja, det där är en Ferrari. Hoppa in. kolla, läs på den där. Ruby Ankh. Eller... Ja, som en rappare. Ja, typ. Vad fan ska vi göra med den här då? Jag vet inte, ger inte mig. Eller släng den där, ja. Tror vi ska sätta den här? Ja. Ja. Ah. Ah, coolt. Ah, nice. Då har vi klarat den. Vilken tar vi? Vem vill välja? Jag valde sist, så... Okej, gul. Lilleman väljer. Gult är fult. Gult. Precis som Lilleman. Oh, ja. Tack. Gråt. Oh, nej. Vad fan. Kul. Jävla jäkas 3D. Jag står här. Jag offrar mig för laget. Jag hann inte ens hoppa. Jag var typ jag tror att jag... Oh, jävlar. Alltså, okej. Okay, det här kommer inte funka utan... Oh, fuck. Man kan Ursäkta. Nej, jag var suffocated. Oh my god. Beamscraft was killed by magic. What? Va? Jag har aldrig sett den typ... Nej, jag har aldrig sett den anledningen heller. Eller typ den messagen. Alla, den här var inte bara en som kan göra det. För det är för jag håller på att göra nu, men den verkar inte så jättesvår egentligen. Jag tror att om man... Lagga satan. Ja, det kanske... Varför? Alltså... Hörrni, jag klarar det. I'm done with this magic shit. Ja, okej. Okay. Ja, det är bara Hugo får göra det. Ja, kul. Jag sitter då fast i golvet här. Ja, det brukar jag också göra. Hörrni, jag är klar. Det var inte så... fuck, jag dog med... Ah, här, nice. Okay, jag tror... Jag vet inte, men Hugo laggade de här dörrarna när de öppnades. Ah, är det öppet nu hela tiden? Ja, men jag klarade den. Ni behöver inte göra det längre, jag är klar. Ja, det är när man hoppar på knappen. Ja, du är klar. Mm. Ja, du har redan satt i den och allting. Jag gjorde det flawless, jag dog inte den enda gång. Schysst att man fick se jävla mobbare. Kolla på klippet. Aldrig. Jag hatar den här jävla kanalen. Så här, resten av klippet kommer du bara slå mig. Ja, men vi är väldigt grön. Vi är väldigt grön. Men hallå, hur länge har vi spelat in egentligen? Bra fråga. Ska jag pausar och tar reda på det. Okej, vi avslutar det här klippet så fortsätter vi här i nästa del. Och då ska vi ta en smaragd och lapis. Nej, jag ska döda Hugo i nästa. Vi hörs i nästa del. Ha det bra. Tja då.